ABC-fabrikerna står för AB Brödne Claesson och fanns mellan åren 1909 till 1982. De tillverkade sport- och fritidsutrustning, allt från skridskor till båtar och tält och så vidare. Tillverkningen skedde dels i denna fabrik i centrala Kungälv, som revs i slutet av 1980-talet. Här ser vi flinka händer som färdigställer prima utrustning till det hungrande fritidsfolket. Fritid har inte alltid varit en självklarhet. Det var först 1919, när den tidiga industrialismens långa arbetsdagar ersattes med 8-timmarsdagen, som det gick att dela in dygnet i 8-timmars arbete, 8-timmars sömn och 8-timmars fritid. Nu skulle Svensson skaffa sig ett fritidsintresse och inte bara lösa korsord, lyssna på radio eller gå på bio. Idrottsrörelsen utvecklades och STF öppnade sina vandrarhem. Och den första semesterlagen kom 1938 med rätt till 2 hela veckors semester. ABC-fabriken har tusentalet glada anställda i norra Europas största anläggning för fritidsartiklar och fritidsutrustning. Här tillverkas den prima fotbollen Lejonkulan för våra stolta fotbollsarenor i vårt avlånga land. Under mellankrigstiden fanns ett stort intresse för cykelsemester med camping. Och nya tältmodeller, sovsäckar, campingsängar och vilstolar togs fram. På 1950-talet kom charterflyget med billiga resor. Du, resor till undervattens Mallorca. Blub, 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 blub. Och semestern förlängdes till 3 veckor 1951. Och bilsemester med tält och husvagn blev allt vanligare. I Bohuslän anlades moderna campingplatser. Detta decennium lanserades också STFs gästhamnar. Under 60-talet förlängdes semestern till 4 veckor. Stugan på landet, båten och hyra eller äga blev nu verklighet för många svenskar. Här ser vi den käcka trissjollen av glasfiber. Ett välkommet inslag för alla segel- och båtföreningar. Nu blir det segelkurser för ungdomar. Namnet lär ha uppfunnits av sonhustrun till ett av företagets grundare. För båten kunde framföras på 3 sätt. Den kunde såväl seglas, köras med utombordsmotor och ros. Triss är alltså 3. Idag kan man segla utan vind. Och 1978 kom den 5:e semesterveckan. Ja, och då borde det kanske fortsätta som en 6:e på 80-talet och en 7:e, 8:e vecka och så vidare. Men enligt Statistiska centralbyrån blev tv-tittande i början av 1990-talet den absolut dominerande fritidssysselsättningen för svenskarna. Hur stor del av vår fritid lägger vi idag på sociala medier? Facebook, Twitter, tv-spel med mera. Hur kommer framtidens fritid att se ut? Ja, säg det. Men håll ut. En dag till slut får vi alla vår fritid.